Okay, Gola? Yes. Okay. Will and slap up? No. Need more Mea warrior power. Okej, kör nu. Fokus, fokus. Nej, helvete. Bom. Ja, det är inte, det är inte under 90% så. Flytta på en. Så. Jag har inte ägaren nu längre. Jag har. Så, nu går på mig. Så. Ja, okej, försök. Nu kan du resa dig. Ja, DPS är inte snälla. Nej, precis. Jag kör med mig själv, chat. Okej, ska vi köra nu? Vänta, vänta. Vänta. Ja, så kör man sig själv först. Jag kör nu. Ja, kom. Laser. Laser. Bomb. Och sen se upp efter detta. 3 2 Du har henne där. Jag vet, jag tror nice. Att hon var på mig, sorry. Är det ingen sån här cirkel? Jag är 3 1 Ut. Tre. 1
Komma in. Sköld. Vad blir jag? Tre, ja. Bom. Jag blir ett nästa gång. Jag är tre nästa gång. Snart så läser upp. Men det är stort. 1 3 2 Jag blir två nästa gång. Jag är ett. Men det är lite stund kvar. Sen läser jag upp snart. Ett. Tre. Sköld. Sköld är borta. Ett. Great ones. Perfect. Ett. Ett. Jag blir två. Jag är ett. Snart känner oss upp. Ja. Hon är på mig. Försöker mot mitten. Jag är ett. Två. Axel inte över den, kom under henne. Bra. Jag är ett. Tre. Med DPS. Wait one, slam me your powers. Thank. Yep. Bra. Ut. Tack med DPSen. Okej, jag råkar krita. Ta försiktigt. Jag ser till när vi kör. DPS inte, bara Lily får peta på henne lite.
Efter denna... För nya Nostrum så... Kör, kör, kör! Filippis! Jag har 3. 2. Sköld. Jag blir 1 nästa gång. Jag är 1. Du är 3. Jag är 3. Nej, du är 2. Styr är 2, jag är 3. Gunna 1. Okej. Okay. Jag är 1. 2. 3. Bra. Två. Tre. Okej, vi väntar vid 8%. Okej. Japp. IPS var låg. Tre. Två. Ett. Oj, shit, det går kitta. Vi spelar. Stanna, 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 stanna. Upprepa. Ut. Jag är 1. Jag kommer vara 1. Jag är 3. 2. Nej. Nej. Jag är 1. Ja, skitsamma. Fortsätt bara. Jag kommer resa efter den här. Nu. Det pesar som galningar nu. Två. Tre. En. Red ones. Han gäller. Nej. Nej, den kan du inte spela. Är du? Jag använder scroll. Ja, ta han, ta han, ta han, ta han, ta han, ta han. Ja. Jag brukar scrolla, ja. Null. Ja! Ja! Woo! Awesome! Yes! Bra, bra. Yes, det var min voice fans. Det där lät härligt. Åh, oh, vad härligt! Ja! Oh my god! Ah, ja. Regent list? Åh, oh. Oh, vad härligt! Uff, uff! Äntligen! Vi fick regent list! Jag får rest! Ah. Nej, skit med honom! Ja, den hänger också. Voidkatter också. Ägg! Oh. Var är det då? Stå bredvid dig! Ska jag bara luta då, eller? Åh, oh, vänta! Yes! Åh, oh, vad härligt! Åh! Oh.